Och vi tänkte börja så här. Alltså det finns så många kloka tankar i det här rummet. Och det är inte så ofta man har fyra stycken ordföranden för hembygdsförbund på samma ställe samtidigt. Så vi börjar med att grilla dem lite grann. De ska få svara på lite frågor. Så att Sven har redan besvarat den första som jag tänkte ställa, som handlar om varför är vi här tillsammans. Det nämnde du redan här i inledningen. Ja. Jag vill gärna göra ett litet tillägg om jag får svara. Alltså det här utbyte av erfarenheter är viktigare än vi tror ibland. Man tänker lite olika i olika förbund beroende på vilka utgångspunkter man har. Och jag tror att det kan vara viktigt att vi lyfter fram då så man nästan får en kunskapsbank utav det. En annan sak är faktiskt också att vi har samma bekymmer många gånger. Hur vi ska nå ungdomarna. Och det kanske är en sån fråga vi kan lyfta och lösa delvis idag, har jag tänkt. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle skicka den här ner till Åke. För jag undrar, vilka är dina förhoppningar med den här dagen? Vad tänker du att, ja men det här skulle jag verkligen vilja använda mig hem ifrån dagen när den är slut? Ja, du, jag har ju lite förhoppningar att få mer impulser. Jag vet ju att det sker olika saker, men det är att mer handgripligt få det presenterat tror jag är väldigt värdefullt. För det är väldigt viktigt för hembygdsrörelsen att vi får en annan åldersfördelning. Och då snuddar man ju nästan lite in på, alltså vi pratar om att vi ska ha med barn och unga. Men vilka fördelar och möjligheter ser du med om vi får med oss fler unga i rörelsen? Du, sanningen är ju aldrig särskilt enkel. Jag generaliserar så kan jag ju säga att en förening som hela tiden arbetar på samma sätt, samma ljusspår som blir djupare och djupare, den verksamheten den stagnerar. Man får svårt att behålla sina medlemmar och man har oerhört svårt att hitta några nya. Jag tror att vi behöver två vitaminsprutor, så att säga. Och den första, där tänker jag inte på generationsskifte, generationsväxling, utan jag tänker på generationsmöte. På så sätt vi kan föra traditionen, så att säga, vidare. Och få gehör för våra tankar. Och där tror jag, som sagt, den här träffen kan vara. Det är föredömligt att ni har tagit initiativ till det. Och just ordet generationsmöte, alltså det är ju faktiskt någonting om man tittar på statistiken som Sveriges hembygdsförbund samlade in för ett par år sedan med hur mycket aktiviteter som ni hembygdsföreningar har för barn och unga, så ser ju den helt fantastisk ut. Alltså de här fem förbunden som träffas här idag, nu läser jag innantill. Ni hade 1457 aktiviteter för barn och unga i bara de här fem länen. Och 20, ja, det är faktiskt värt en applåd. Och till alla de aktiviteterna så kom det 25682 barn och unga. Så att, precis, alltså jag tycker ge er själva en applåd redan så här i början av dagen. Mycket bra görs, det vet vi. Den här dagen är ju liksom ett bevis på att mycket bra grejer görs redan. Kjell, hur skulle du säga att ni i Kronobergs läns hembygdsbund arbetar med just det här att få yngre att komma till rörelsen? Det gäller ju att man börjar tidigt och det är ju att man når förskolor och skolor. Och många av mina föreningar har ju av tradition en eller två gånger om året möte med skolan och olika aktiviteter. Men problematiken ökar ju för varje år. För 20 år sedan, då skjutsade ju föräldrarna barnen till hembygdsgården. För ofta är det ju så att våra hembygdsgårdar ligger inte i den tätort där skolan är placerad. Och numera så får inte föräldrarna skjutsa barnen dit, därför är det en försäkringsfråga. Och sen har inte skolan buss. Så
vi propagerar för när vi har våra ordförandekonferenser, för det är ju då man kan hugga ordförandena. Att stimulera dem och uppmuntra dem att fortsätta. Men även de som inte håller på ännu, att de tar initiativ och bjuder in sig. Och man, det är inte alltid man måste komma till hembygdsgården. För det är inte alltid väder. Skolåret är ju från augusti till juni. Och den kalla perioden, då kan man lika väl åka på besök. Man bjuder in sig. Och det är det vi rekommenderar. Och man blir alltid väl mottagen. Men det gäller att trycka på. Rektorerna som kommer är ju ofta uppvuxna utan hembygdsförankring. Och då får man ju förtydliga för dem vad man har att komma med. Och då blir man välkommen. Mm. Och det är ju verkligen mycket bra som görs. Det finns en massa fina aktiviteter och arrangemang som man kan gå på, alltså som barnfamilj. Jag har en treåring hemma själv och det är ju som ett smörgåsbord när man hittar in till hembygdsrörelsen och alla fina grejer man kan göra. Men att vi sitter här idag, det tyder ju ändå på att det kanske finns vissa grejer vi skulle kunna bli lite bättre på. Har solen några fläckar? Vad säger du, Bo? Finns det något vi kan göra bättre? Låt Lisbeth komma in. Ja, oh, välkommen Lisbeth. Kom, slå dig ner. Sitt vad du vill, men sitt här. Hej. Ursäkta att jag är sitt. Det är ingen fara. Det är godkänt. Nu ska vi prata om fläckar. På solen, eller? Ja, vi tar det. Ja. Ja. Jag har förberett ett föredrag på cirka 1,5 timme. Är det okej? Vi tar det på 2 minuter istället eller en. Jag har något att kunna. Ja, det är så här att vi jobbar ju olika i föreningarna och på olika sätt. Och vi har också olika förutsättningar. Många är ju hembygdsgårdar, men det har inte alla, utan vi har olika saker som vi håller på med. Och vi har många olika aktiviteter under året. Och andra har mindre aktiviteter, så det är väldigt olika. Om vår sol har några fläckar, jajamän, det har det. Men vi som sitter här, vi är ju bra på gammalt och äldre tider. Detta är många gånger detta som vi jobbar med. Och så tror vi att barn är med automatik med oss. Dagens unga har en annan vardag än vad vi hade. Det är inte likadant längre. Vi måste tänka nytt. Engagera mer och fler och tänka framåt. Aktivera de unga. De kan mer om andra saker och de kan även komma med förslag på hur vi gemensamt kan gå vidare. Ni ser, jag läser innantill. Samarbeta med skolan som du var inne på. Det ger mer, för det kan ge vardagen, göra vardagen bättre. Vi kan självklart fortsätta även lära barn och unga våra traditioner och ska göra så och tänka på att det är de som tar över sen. En kort koppling mot igår, då hade vi en sån här gås- och tåpvandring. 50 deltagare, vi gör 2 gånger om året. Mycket populärt. Det var inga barn med, men flera unga. Och de var med för att lära sig sin hembygd. Och det är positivt. Och så glöm inte att barn och unga är vår hembygds framtid. Vilken fin avslutning. Tack så mycket. Och det svarar egentligen lite delvis på frågan jag skulle vilja komma till härnäst, och det är alltså, vi pratar ju om vad ska vi göra för att få fler barn och unga i rörelsen, engagerade och aktiva. Men varför vill vi det? Varför ska vi ha med barn och unga? Och då tänker jag, stackars Lisbeth, du som precis har kommit in här. Har du några tankar kring varför vi ska ha med dem? Jag tänker så här. När jag läste din fråga så tänkte jag att hur ska vi tackla den här biten? Ja, vi gjorde ju så för 2 år sedan att vi antog en ny vision i hembygdsrörelsen. En levande hembygd öppen för alla. Och då reflekterade jag lite över hur jag mött den där frågan och hur har jag kommunicerat den? Och det gjorde jag vid ett tillfälle när vi hade kulturarvs med växter hemma i min hembygdsförening. 1,5 mil söder om Kalmar, som heter Ljungbyholm, men vi heter Ljungby. Och då heter vi Ljungby Kalmar här, och inte Kronobergs län.
Det är ju en liten, sån här liten rolig grej jag har. Och då fick jag en fråga utav en utav deltagaren där, så sa hon, menar du verkligen det här att det gäller för alla? Ja, sa jag. Och då fick jag frågan, för femåringar också? Jaha, sa jag, vad vill ni göra? Och på det, då satte vi igång ett samarbete med förskolebarnen i de tre dagarna i Ljungbyholm. Och det har utvecklats nu till en aktivitet som heter Ljus på kulturen, som jag kommer att berätta lite senare om idag. Och det där resulterade i att femåringarna en gång i veckan gör en kulturvandring i byn. Och vårt museum, som är en jättestor byggnad i den, den är ju hur spännande som helst. Likväl som kyrkan är det, och kyrkogården och hembygdsgården och de olika skolorna. Och så gick man in en dag i kyrkan med 6, 7, 5-åringar. Och så kommer de in där och så, jag vet inte om, på något sätt så blir ju vi människor lite sådär högtidliga, blir femåringarna med när de kommer in i kyrkan. Och då, men så säger Olivia, åh, där sitter ju Anders. Ja, det var Anders på tavlan som var präst 1766-1786 i Ljungbyholm. För den hade han sett på hembygdsgården. Och då tänker jag lite grann, då är det jätteviktigt med kultur till de små barnen. För det är att så ett frö. Lite grann mina funderingar runt detta. Hur man på ett väldigt enkelt sätt kan förmedla den nära kulturen till barnen. Och den är viktig. Och från framtid och nutid in i framtiden, den är ju viktig. Ja, och den är ju alltså ganska lätt kanske att se från vårt perspektiv att det finns en poäng att barnen och ungdomarna i hembygden också får ta del av det lokala kulturarvet. Men ibland kan det ju också vara nyttigt att försöka vända på saker och se det ur andras perspektiv. Så att det är en sak, varför vill vi ha med barn och unga, men varför skulle en 20-åring välja att gå med i en hembygdsförening? Vad finns det för styrkor och fördelar i rörelsen som faktiskt kan tilltala någon som är 20 år gammal? Och ni ser källan hugger micken här, vad tror du? Det finns kunskap och kompetens inom rörelsen som många aldrig har mött. I Kronobergs län har vi under många år haft ett stort antal kurser. Det gäller slotter, det gäller bygga gärdsgård, renovera stenmurar, lägga sticketak och så vidare. Och eftersom jag har hållit på med det nu i 30 år så har jag upptäckt att de senaste åren har det hänt någonting. Medelåldern från att ha varit 50-60 år tidigare har ju sjunkit, så att ibland har jag kurser där ingen är över 40 år. Och vilka är det som kommer då? Jo, det är 20-åringarna uppåt, ofta i slutet på 20-talet, så att säga. För vad de är ute efter är att de har etablerat sig, de börjar bilda familj och de letar efter ett boende. Och då blir man intresserad. Hur var det förr? Nu är det ju renoverat med perspektivfönster från 60-talet. Men då kommer man att fråga, vad har det varit här innan? Och då är hembygdsföreningens arkiv en guldgruva, för där finns ofta foton på husen när de byggdes. Och då försöker man återföra dem. Och det är mycket positivt. Likadant så har jag med märkt att vi har en generation som har vuxit upp nu, som där IT och sociala medier och data och alltihop, det är en naturlig del av livet. Men vad de söker efter nu, det är handens kunskap. De behöver se ett resultat av sitt eget arbete på ett helt annat sätt. Och där har vi kompetensen inom rörelsen att ordna detta. Och jag säger det, första kursen, 5 personer. Ja, men då kör man det.
För nästa kurs, då kommer det 10. Där alla berättar och pratar om vad de gjorde och hur kul det var. Och det är ett sätt som jag tror fungerar. När det gäller barn i förskola och lågstadieålder, då är inriktningen för mig det är att de ska ha trevligt, de ska lära sig vad de förstår. De har ju bara ett konkret tänkande. Men de ska få en positiv inriktning, en positiv tänkande när någon säger hembygdsgård eller hembygdsdröm. Och det tror jag är viktigt. Men vi får inte glömma bort det jag också berörat, som jag också jobbat en hel del när jag var aktiv innan jag blev pensionär. Ute med högstadiet. Att arbeta med den bökiga gruppen 8 år, det är bland det mest stimulerande som finns. För där antingen så lyckas man eller har man några som säger nu jävla skit vi ska hålla på. Men det tonas bort. Och när de får börja vara aktiva, för då är de ändå så stora så de har både styrka och kan tänka lite mer konstruktivt. Då är det en fröjdedag helt enkelt när man får igång 38. Tack, alltså jag tänker den bilden i huvudet med 8-klassarna som verkligen vill vara med. Och vi har den i bakhuvudet lite under dagen här, och så det som du säger, alltså att här finns en otrolig kompetens och det finns faktiskt också ett intresse hos 20-åringarna för det som vi kan, handens kunskap, det analoga. Det kanske inte är så att vi ska ha med de unga för att sköta våra Facebook-sidor. Utan kanske snarare för att hjälpa till ute i kulturlandskapet. Ja, det stämmer. Mm. Så en liten liksom uppvärmning så här i början för att passa på att höra lite hur ordförandena tänker. Och ni är ju här under dagen också. Så att om man har någon fråga man vill passa på att lyfta eller så, så kan man hugga tag i er här under dagen, eller hur? Så stort tack! Tack!